Efter att ha levt lugnt och stilla i många år på den avlägsna planeten Valaria tvingas Questarans folk ut i krig. Kraften i deras stegkristall sled upp hård i tiden och skickar dem tillbaka till den förhistoriska jorden. Omedvetna om att den onde ledaren Krolos samtidigt planerar att med hjälp av sina groteska styrkor stjäla stegkristallen. Det här är historien om sanningen i en annan tid med Dino Riders Tidskyttarna. Det är bra, grabben. Du flyger som en hel man. Nu visar vi dem vårt nya trick. Loop till loopen. Okej, och nu rullar vi runt. Du är minst lika bra som våra egna rymdfarkoster. Kolla ni på det där nere då? Ja då, vi ser dig, youngstar. Åh, jag önskar jag var med honom. Det ser toppen skoj ut. Men du får inte ta illa upp. Det är bara det, youngstar är otrolig. Du har inte sett ett dugg ännu, grabben. Kolla på det här då. Och rygg. Kolla, Serena, utan händer. Imponerande, youngstar. Wow, kolla så att flyger. Toppen. Men ändå osmak. Hörru, vi har inte avslutat stresstesterna på de nya sadlarna, youngstar. Nej då, du kan bara ta det lugnt där och jag kan hänga upp och ner hela dagen om jag vill. Oh! Youngstar! Ta det lugnt här sen, vi fångar det. Håll ögonen öppna, youngstar, så ska du få några riktiga flyglektioner. Det var otroligt, youngstar. Han räddar ju livet på det. Han är den största, eller hur? Vad tror du? Jag kunde ha gjort samma sak på halva tiden. Jag hörde vad du sa, youngstar. Men oroa dig inte, du behöver inte göra något. Jag kan flyga en sån här. Vad är det där? Då är den lika stor som den verkar här uppifrån. Större! Det där är den största dinosaurus som jag någonsin sett. Kom igen nu då. Det där är ett av de bästa kapi någonsin gjort. Vad håller ni på med, era veklingar? Se till att få på en järnlådan någon gång. Och äntligen, den här besten kommer att göra Krulos stolt. Och Youngstar kommer att bli köpfärs. Välkomna allihopa till Dinoryttarnas flygskola. Snart är tiden inne då vårt bästa försvar är våra luftburna enheter. Ja, jag tycker det är löjligt att behöva lyssna på allt det luftburna tjafset. Ge mig bara en pålitlig dinosaurie istället som är markburen så ska jag strimla de där idiotrolons. Hela det här flygtramset är till för fåglarna. Vi försöker inte göra pilot av dig, Gunner. Men lite mer insikt om flygutrustning och taktik kan komma till nytta för oss en dag. Gunner, du kan väl hjälpa mig med den här demonstrationen? Ja. I förarstolen kan man lugnt sitta utan att falla ut. Om man är så urdöm som man flyger upp och ner, så. Va? Hörru du, jag kan flyga brallen av dig om jag vill. Men det såg inte ut så idag i alla fall. Hello, youngstar. Jag tror det neutren har att säga nu är av mycket större vikt än någon privat diskussion. De båda laservapnen som sitter på vingarna och som är kopplade till fåglarnas manöverenhet gör det möjligt att hamna i eldstrid, men också att ta sig ur den. En fantastisk kombination. Ja, okej då. Det ser bra ut. Du har gjort ett bra jobb. Flygande bästarna under kontroll kommer jag kunna förgöra dinoryttarna för gott. Jag börjar bli trött på de där vidriga dinoryttarna nu. Jag har utvecklat en plan, store Krulos. Tillåt mig. Ett anfall från två håll skulle göra dinoryttarna både svaga och fundersamma. Neras! Jag vill inte ha dinoryttarna svaga och fundersamma. Jag vill att de ska... förintas.
Och därför kommer jag bli tvungen att anfalla dem från luften. Men för ett luftanfall skulle vi behöva... Ers höghet, jag har nöjet att rapportera att jag satt järnlåda på den största dinosaurien på planeten. Och den har omätliga kraftresurser. Ja, men det var utmärkt. Jag ser du, Raff. Hammerhead kommer med svar och inte problem. Så det var mycket att lära av Hammerhead, Rasp. Har ni beväpnat den enorma dinosaurien? Det utföres just i detta ögonblick, store Krolos. Men jag har fler nyheter. Mina män har genomsökt planeten. Och de har fångat alla förhistoriska fåglar vi kunde hitta. Hammerhead, förbered dina trupper på en demonstration. Jag vill se vad mitt nya luftförsvar kan göra. Den kommer att utföra, store Krolos. Den kommer att utföra, store Krolos. En imponerande demonstration, Hammerhead. Mycket imponerande. Håll ett öga på hammarhuvudet och rapportera allt han gör till mig. Jag tänker inte låta det där blyhuvudet göra narr av mig inför Krulos. Ja, nu har jag bestämt mig. Ikväll anfaller vi dinoryttarna från luften. Förbered er på strid. Och innan morgondagen gryr kommer dinoryttarna vara bortsopade från jorden. Hur går det, lillgrabben? Hej, Ace! Vi båda ska flyga ut i naturen och plocka lite frukt från träden. Vi börjar få dåligt i våra förråd. Upp, Terry. Toppen, du har plockat mycket frukt idag. Tex och jag ska utöva lite målskjutning. Har du lust att följa med, Serena? Vänta lite, Youngstar. Du skulle ju hjälpa oss med kärgroparna idag. Uttråkigt. Kanske imorgon nu. Det är mycket viktigare att öva målskytte, förstår du? Där har du fel, Youngstar. Våra kärgruppsfällor utanför lägret är avgörande i vårt försvar mot Krulos. De är nästan färdiga och vi måste avsluta jobbet. Okej, vi gör väl det då. Jag kan öva målskytte senare. Sist i kärgruppan ett röttet ägg. Juhu! Juhu! Vem vet, krabben? Vi kanske har tur att stöta på något äckligt rulongäng. God jakttur, Youngstar! Tack! Tack så mycket! Vad nu då? Var håller Youngstar hus någonstans? Han borde varit här nu. Förmodligen åker han på uppåtgående luftströmmar. Han kommer att fatta oss. Det gör han ju alltid. Okej, men nu måste vi jobba. Då tar vi och fyller korgen då. Du sjutton ska få loss den här nu då. Åh, stopp. Jag tror jag ska pröva en grej. Sådär ja! Okej, grabben. Då kör vi så det ryker. Kom igen! Så ska det se ut. Det är bra. Ta det lugnt nu. Här är en last till, Gunnar. Ja, det är bra, Serena. Om Krolos kommer på att göra några dumheter ikväll kommer han få det väldigt kladdigt om fötterna när han landar i den här kärran. Det får inte ske några misstag under anfallet. Vi måste se till att hammarhuvudet och hans flygararmada verkar vara oanvändbart. Ikväll så kommer Krolos att inse att det är jag som är hans överlägsna vapen. Och efter det att jag förintat Youngstar kommer den fantastiska stekristallen att bli min.
Och en last kära till så är vi nog klara sen. Här kommer en gunner! Det var på tiden att du dök upp, Tarzan. Var håll i hus, Youngstar? Vi har varit jätteoroliga. Ja, om man flyger så bra som du borde du varit här för länge sen ju. Om du vill se hur bra jag flyger så flytta på er nu. För vi kommer att släppa den här kärlasten rakt på målet. Youngstar, du får inte. Du klarar det inte. Se upp där nere. Kom igen nu, grabben. Nej. Snyggt gjort, Youngstar. Du går verkligen in för jobbet, du. Kom igen nu, grabben. Sånt här behöver inte vi stå ut med, hörru. Allt är förberett, store Krulos, för din stora seger över dinoryttarna. Utmärkt! Jag kommer att leda de markburna trupperna själv och Hammerhead tar hand om de luftburna. Och du assisterar honom, Rasp. Som du önskar, store Krulos. Just det är min önskan, Rasp. Och du kan börja ögonblickligen. Och det är min önskan att du ramlar ur din monströsa fågel. Om det är någon det kommer gå illa för ormtryne så är det dig. Vi får väl se. Jag skulle vilja se er och göra om där, eller hur, grabben? Hör du, nu tar vi och prövar lite lågflygning mellan de där röda stenarna och svavelsjön. Framåt! Nu ska vi krossa dinoryttarna en gång för alla! Stopp nu, grabben. Ser ut som om Krulos hade svårt att sova en natt. Då är det bäst att varna de andra. En dinoryttare! Skjut ner honom! Förinta honom! Det kommer att bli mitt stora nöje, store Krulos. Äntligen, Youngstar. Och den här gången ska du inte tro att du kommer undan. Det är Hammarhuvudet. Jag borde ha förstått det. Jag måste ta en omväg. Tro inte att du kan gömma dig någonstans, Youngstar. Tror du att jag försöker gömma mig för dig, va? Kom och ta mig om du kan. Vad håller du på med, ditt fjäderfä? Den där hammarhuvudet borde se upp med var han flyger någonstans. Men nu måste vi ta oss tillbaks till lägret före Krulos kommer. Farväl, dinoryttare, för alltid! Serena! Serena, jag får ut och flyga med Arrow. Hänger du med? Tror du de vågar, grabben? Serena kanske inte är beredd att flyga med oss. Tror du det? Det låter som en utmaning, Arrow. Du får tolka det som du vill. Okej, då kör vi då, flygputte. Serena, var försiktig nu. Oroa dig inte, morfar. Jag klarar mig fint. Det är väl inte så att du känner på dig att det kommer att hända något? Jag är inte säker på det, Questor. Det kanske inte är annat än en gammal mans ängslan. Nej, du, det tror jag inte, min vän. För dina känslor brukar för det mesta slå in. Hoppas att det här bara är en mardröm. Det finns bara ett sätt att ta sig ur den här smeten, grabben. Dinoryttarnas läger ligger precis där framme. Anfall! Framåt! Anfall! Anfall! Du är en naturbegåvning, Serena. Du flyger ju som om du vore ett med fågeln. Jo, men det är jag också.
Kolla! Rolons! Wistar. Finoryttare! Roland anfall! Allihopa till stridsstationerna! Kom igen, Wistnabbe! Nu ska vi ge dem! Gunner, men du är inkallad. Jag förstår, jag har inget val förstås. Där uppe har du svaret. Krulos tänker göra det här till ett luftslag. Hoppa på någon som är lika stor som du nästa gång, ha? Snyggt flugor för en som brukar vara markburen. Tack! Du har inte sett ett dugg ännu. Ah, det där var både snyggt flugigt och skjutet. Morfar, de är alldeles för många där ute. Du ska inte tänka på antalet, grabben. Koncentrera dig. Använd dig av din inre styrka. Jag klarat! Tack ska du ha, morfar. Du ska bara tro på dig själv, min son. Serena, hjälp! Hjälp! Lillgrabben! Ni är stora fågel. Hjälp! Den där dåren ger bara inte upp. Håll i dig nu, grabben. Spela död, fågel. Ännu en dinoryttare som biter i gräset. Här är du trygg, lillgrabben. Ja, det är min fågel också. Tack, Serena. Den stora segern är snart min nu. Jag känner det sötma. Och den kommer att bli ännu sötare när jag har förintat Questar. Förinta honom! Rolon, jag kanske ska göra saker och ting kladdigt för honom. Flyger vi kärhålen nu. Hörru, Krolos! Göm dig inte i djungeln, din fegis! Kom ut och slåss! Fegis! Våga inte kalla mig så, Questar! För det kommer du att ångra så länge du lever! Rör på er idioter! Rör på er! Därför jag tänker inte förlora det här slaget! Tänk att Krulos aldrig lär sig något! Flytta på er allihopa! Hur blir det dina order, store Krulos? Ta hand om steget, för jag kommer inte att dra mig tillbaka utan det. Ni kommer jag att ta hand om, store Krulos. Akta dig nu, Questar. Jag kommer att utkräva hämnd för det här. Kom igen, ditt dumma ljuset bak! Questar. Jag känner på mig att steget är i fara. Tack, jag förstår. Och nu ska Hammarhuvud få se vem som vinner Krulos förtroende. Det där tar jag hand om. Nej, steget tillhör mig nu. Nej, du inte den här gången, Roland. Min, äntligen är kristallen min. Hellre dör jag än att jag låter dig komma undan med det där steget. Var beredd på det, Questar. Så där tycker jag att du ska göra, fiskfryne. Ah, du ska också dö. Dina fåniga vapen är oanvändbara mot min jättefågel. Youngstar? Till din tjänst, fläskläpp! Den här gången kommer jag förinta dig och jag kommer inte att misslyckas. Lilla Youngstar, låt mig göra slut på dig fort och smärtfritt. Lite samarbete kanske kan få Hammarhuvudet och hans monster att försvinna. Du kan räkna med mig! Vad är det nu? Åh nej!
stegkristallen. Ja. Vems fel är det då? Krulos kommer att höra om ditt misslyckande. Du har inte vunnit en questar därför att jag kommer tillbaka. Det var en snygg flygning, Youngstar. Du är inte så dålig du heller, Arrow. Gunnar, kom igen och bli testpilot. För vi behöver en sån som du. Tack ska du ha, men jag står över. Jag tror jag håller mig till fyrbenta dinosaurier. Jag låter de där jättefåglarna ta hand om flygande